Hej. Hej. Just nu är jag på besök här i Göteborg. Jag dansar inte square dance. Jag är bara en helt vanlig affärsman på besök. Och jag är på väg snart. Jag jobbar och sliter och har inte tid för sådana här fritidsaktiviteter överhuvudtaget. I'm a businessman here visiting here in Gothenburgh, working and working, and I have no spare time for crazy activities like this. Men nu måste jag till Sveriges framsida, Stockholm Arlanda. Jag har ett viktigt affärsmöte där. I have to travel to the front side of Sweden. That's a joke between Gothenburg and Stockholm, so you know. I have an important business meeting there. Jag behöver bara min dator. Jag har några avtal med mig. Jag har dem här i portföljen. Så nu ska jag gå och ringa till min taxi. Hoppas att nu går vägen. Ingen tid att förlora. Only my computers and some agreements in my briefcase. Let's call the taxi company and I will be on my way. Everything will be smooth. No time to waste. It's good to sit here in the back seat, late as usual.
försäkring. Hon har disk 30. Här är det. Now I wonder where to check in. Yes, disk 30. Here it is. Jaha. Tjena, här var det visst. Well, hello. Is this where the party is? Hallå, hej, var det går. Nu blir man sist i kö som vanligt. Den oändliga oturen. What is with wearing those outfit indoors? Is this a dressing up party or something? Herregud vad grejer de har med sig. Det här blir säkert rörmigt. Oh my god, they got so much stuff with them. I'm sure this is going to be a case of excess baggage. Ja, men de har plats för kläderna också. Shouldn't they have booked her for an extra seat for the clothes too? Hoppas hon sitter med en party på. They had got seat really far back in the plane. Jag får nog skippa min ö. Fruga måste ju bli nöjd, så taxfree måste jag hinna med i alla fall. I guess I have to skip the beer. Got to keep my wife happy, so I best make sure to leave time for taxfree too. Men kan hon inte bli klar eller framme någon gång? I wish they'd hurry up and be done over there soon. Jag ska de handla i taxfree, så jag får vänta där också. I bet they're going to keep me waiting in the taxfree too. Thank you.
skrubbar fint färdigt. Skönt att slå för att sitta i lugn och ro på planet. Whiskey and perfume done. Finally sitting in peace and quiet on the plane. Let's take off.